Snälla, fru Ljunggren, ursäkta mig. Det måste vara hundarna som har öppnat dörren. Jag är hem. Fru Ljunggren, fru Ljunggren. Nej, men Jack. Nej, men vad gör du uppe så här tidigt? Va? Det är ju jullov och man... Ja? Ja, Helena, hon sover som en gris. Jag skulle jättegärna vilja prata med henne. Nu? Ja. Ja, visst. Jag ska väcka henne. Tjena, jag har inte kunnat sova i natt. Jag är skraj för den här elaka piratdrottningen. Men vi måste göra något, inte sant? Hej, hej. Är du inte riktigt klok? Klockan är ju bara 7:30. Jag är så rädd att någonting hänt alla våra vänner. Jag tror att vi skulle kunna rädda dem. Men jag vågar det själv. Så du och Lärva skulle kunna hjälpa mig. Okej, jag är med. Jag ska bara gå in och klä på mig. Kom in så länge. Systrarna Nonnen är de enda som kan rädda oss. De ser till alla gamla hemliga gångar och grottor. De sa att man kan kalla på dem mer på jakttornet. Kära barn, behöver ni hjälp? Den där hänger vi upp igen. Kom så går vi. Kom, stig på, stig på. Så. Vi känner till hela historien. Och det gäller nu att handla snabbt. Den gräsliga piratrottningen. För länge sedan. Bodde det en jätte i grottor här under Liseberg. Han hette Karlsson och arbetade som rörmokare. Han har dragit nästan alla avloppsledningar under hela Göteborg. Men han försvann när de byggde nöjesfältet här. Han tålde inte oväsendet. Han lär bo på en ö ute i Atlanten numera. Den heter... Ja, jag skäms för att säga det. Men den heter Skiten. Som du säger, Emily. Men en av jätten Karlssons grottor finns kvar här. Det var egentligen hans toalett. Och det är där som bovarna håller till. Jag vet hur man tar sig dit. Charlotte, öppna luckan. Vi har med oss pappas stora pickadollrar. Så vi ska gå ner där. Ja, det är ett stycke att gå genom berget. Du sa man lampan får gå först. Så. Är de verkligen riktiga? De är gamla, men de duger. Så, gå, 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 gå. Ja, det ska bli årets kallaste dag idag. Då genomför vi kuppen. Ta fram eliminatorn, herr överkontrollant. Figge, ta fram eliminatorn. Inge, ta fram eliminatorn. Var ska den vara? Just här under, just här, går en av jättens gamla kloakledningar. I den
har man dragit huvudledningen för all elektricitet i hela västra Sverige. Från Strömstad i norr via Uddevalla, Göteborg, Falkenberg, Halmstad, Ängelholm ner till Helsingborg. Även elektriciteten inåt landet i höjd med Jönköping och Örebro berörs. Det här är ju en tung manik. Var ska jag lägga den någonstans? Är du ding i borren, Stigge? Ja. Hörde du inte vad jag sa? Här ska du lägga den, rakt ovanför huvudledningen. Och när jag vrider på det där reglaget kommer all elektricitet att stoppas i den här delen av landet. Och sedan kan vi diktera villkoren. Jag kan bestämma allt. Men först måste vi göra oss av med våra besvärliga vittnen. Vi spolar ner dem i jättedasset. Nej! Just det! Så kan de spolas iväg genom jättens ledning ända till skitön där han bor. Och där kan de få arbeta i guanobrotten. Just det, guanobrotten. Vad är det för något? Det kan du få reda på, Stigge, om du är näsvis. Men jag är inte Stigge, utan jag är ju Figge. Och det står ju här på den här brickan som jag har på bröstet. Och nu... Titta! Då är det Stigge där. Ja, men då är det ju... Då är det alltså... Ja, då är det jag som är Figge. Då är det du som är Stigge. Håll käften! Nu väntar världens våldsammaste överfall på vårt land. När jag rör vid det här reglaget släcks alla lampor överallt. Spårvagnarna stannar, värmepannorna stannar, kylan smyger sig in. Folk vet inte vart de ska ta vägen. Ikväll är det 10 grader kallt i alla lägenheter och folk fryser igen. Det går inte att titta på TV och få besked av polis eller myndigheterna. På landet stannar mjölkningsmaskinerna och konas djur håller på att explodera. Man kan inte tanka bilarna heller, för bensinpumparna drivs av elektricitet. På ett par dagar är Sverige på knä. Oh ja! Regerar överallt ihop. Jag var Figge. Ja visst, och jag har alltid trott att jag var Stigge och så är jag då Figge. Och ja, du vi... är Stigge. Stigge. Ja, och jag, det var jag som var Stigge. Ja, och så var du Figge. Som var Figge. Ja, jag är Figge. Ja, så var det jag. Skål för friheten. Och skål för kärleken, Betty. Kärleken, joho du. Det är bara bluff och båg det. Svek och bedrägeri, jo då. Ja, det kan det vara. Men inte i det här fallet. Du, kom, kom. Ta på sig. Verkligen var nödvändigt. Va? Det är ju skoj. Va? Vad fint. Strax klar här.
mora har talat till dotera så här. Nu är det all på tiden att du skaffar dig en kär. Du är bleker och gul, du blir gammal och ful. Åh, tiden rinner undan som ett spinnöga djur. Men jag kan inte li att du kösser mig på munnen. En blir sån att kruten bara på en liten stund. Kös på kös vill de ha, det kan aldrig vara bra. För hjärta och för lever och för bägge lungor. Och modern hon svarade dotera så här. En kös får han väl tåla viss ensam och affär. Vi nu har älskat ändå, vi går inte värre sälla tygen så. En flicka, hon får niga, hon får tacka till ändå. Nu har jag bedragit dig och kära moder min. Ty jag kan lia kös och snuk och smek och brännevin. För det är utav smek som jag vörte så blek. Ty kärarna är gjorda utav falskhet och svek. Skål för kärleken! Och skål för friheten! Och skål för oss alla! Hurra! Lucka 2020, här vid lusthuset. Tut i luren! Usch, usch, usch. Alltså jag skulle verkligen inte vilja trilla ner i en toalett. Usch, usch, usch. Jag kommer att tänka på en kaninkusin som jag har. En kusinkanin som heter Hjalmar i Kalmar. Så här ser han ut. Han var en gång på ett mejeri och så trillade han ner i en sån här stor, eller en sån här stor bunke med grädde. Och han kunde inte klättra upp, så han började simma, runt, jättefort. Och då blev grädden vispad och så blev det vispgrädde och så blev det smör till slut. Och då kunde han klättra upp på smöret och hoppa ut. Ja, jo, ungefär så här. Och så. Vispa grädden. Och nu blir det snart. Snart blir det smör. Och så. Och man vispar. Så här. Och så. Nu blir det smör. Så här gör man smör. Och vet du, det kan du göra själv. Hemma. Lycka till! Hej då! Vi ses imorgon!